Här så ska vi bestämma det största och minsta värdet i det här intervallet från 0 till 3. Så det jag måste göra då är att jag måste kontrollera värdet vid startpunkten och i slutpunkten, alltså i de båda ändpunkterna. Och jag måste kontrollera värdet om jag har någon maximi eller minimipunkt. Sådär och det jag börjar med att göra det är att ställa in då från 0 till 3 här. Så jag ändrar mitt gravfönster. Jag trycker Shift och V-Window. Och så sen så väljer jag då att ändra det här då från 0 till 3. Sådär. Och så sen kan vi ändra största värdet till 15. Då tror jag att allting ska få plats och så trycker jag Draw. Då ser jag här bara kurvan uppritad i det området. Så det minsta värdet det får jag här, för här har jag någon minimipunkt. Och det största värdet det får jag här ute eftersom den här punkten är klart högre än någon annan punkt. Så jag trycker Shift här och så sen så väljer jag G-solv. Sådär. Och här så har jag också två stycken knappar. Jag kan välja min här så får jag minsta, alltså minimum. Och här är maximum och det är ju då när kurvan, eh, om den hade gått åt andra hållet. Så jag kan inte trycka på den för då, jag har inget maximum, alltså ingen, inget ställe där kurvan vänder. Men däremot har jag ju en, en minimipunkt där kurvan väljer. Så jag kan trycka F3 här så får jag den där punkten. Och funktionens minsta värde är alltså minus 1,73. Så vi kan skriva så här då. Minsta värdet är då x är lika med minus 1,73. Och största värdet. Oj, det är inte x lika med det är y lika med. Om vi ska skriva så då. Så vi ändrar det. Jag gör inte om hela filmen då. Så minsta värdet är alltså 1, minus 1,73. Och största värdet det är ju när y är lika med där uppe. Och då får jag helt enkelt ta och välja ut den punkten. Och då trycker jag shift och trace. Och så skriver jag en trea och så trycker jag enter. Då får jag den punkten där. Och den är 6,91. Så 6,91. Så svar. Minsta värde minus 1,73. Största värde är 6,91.